Hej och välkommen till den här lilla korta kursen i Scratch. Det här är egentligen en fortsättningskurs som passar sig allra bäst om man har gått igenom mina tidigare videokurser. Del 1, där vi lär oss grunderna. Och del 2, där vi bygger spelet Havet är djupt. För då lär vi oss om sånt som vi kommer att använda i de här små korta minikurserna som jag gör nu. I den här lilla kursen så ska vi lära oss att använda ljud. Och vi ska lära oss att använda slumptal. Och jag tänkte att vi skulle göra ett litet program med en fjäril som flyger runt när man klickar på den och samtidigt spela lite musik. Och musiken som ska spelas, den ska vara slumpmässigt vald, så det kommer att låta lite som en kakafoni, symfoni när fjärilen spelar. Men i Scratch så finns det ett sätt att använda olika instrument när man spelar ett ljud. Och det ska vi titta lite närmare på också. Man kan få det att låta som ett piano eller en fiol eller en orgel. Och det där kan man använda när man programmerar, för då kan man göra olika saker som låter på olika sätt. Men vi sätter igång på en gång. Jag har startat ett nytt Scratch-projekt och som vanligt så står katten Scratch mitt på scenen när vi kommer igång. Men i det här projektet så ska vi inte använda oss av katten, så jag börjar med att radera katten genom att högerklicka på den och välja radera. Och om man inte kan högerklicka så funkar det också att hålla ner shift-tangenten på tangentbordet och trycka på katten, så får man upp katten eller menyn och kan trycka på radera. Sådär! Nu ska vi ta och ladda in en fjäril, så jag trycker på ny sprite och den här lilla gubben där man får välja sprite från biblioteket. Och så väljer vi att bara titta på kategorin djur, så hittar vi alla de här djuren. Och en liten bit till höger här så ligger det två stycken fjärilar. Jag tycker den här lila fjärilen ser lite knäpp ut, så jag tar den här andra orange-röda fjärilen, Butterfly 2, dubbelklickar på den. Så har vi laddat in den mitt på scenen. Och fjärilen ska förstås inte flyga här i snöstormen, utan få flyga i ett litet fint landskap. Så jag tar under scenen och trycker på ny bakgrund och välj bakgrund från biblioteket. Den här ikonen som ser ut som en liten tavla. Och här finns det ju massor att välja på. Men om vi tar utomhuskategorin så ser vi att det finns lite olika varianter av utomhusvyr här som vi kan ha på scenen. Och då kan vi ju välja vilken vi tycker att fjärilen ska flyga i. Nu tar jag den som heter Blue Sky. Så där, en vacker sommardag och fjärilen är ute och flyger. Då klickar vi på fjärilen igen här och så klickar vi på skriptfliken här uppe så vi kan börja programmera fjärilen. Det första vi ska göra, det är att se till att fjärilen inte kan börja flyga upp och ner när vi roterar på den. Så att vi ska ta en händelse och en grön flagga. Jag ska ta och zooma in lite så ni kan se bättre. Så där. Vanligtvis när vi har satt rotationsstil i mina tidigare kurser, då har vi gått in på den här informationsrutan här och valt rotationsstil. Men jag ska visa ett annat sätt att göra det genom att programmera, för det finns ett rörelseblock som heter Sätt rotationsstil. Så då tar vi det och så lägger vi det under den gröna flaggan. Och då ser ni att här kan man välja rotationsstilar mellan de vanliga som finns. Rotera är den som är förvald, där fjärilen kan snurra hela varvet runt. Sen finns rotera inte, då spriten inte får rotera alls. Och så den här vänster-höger som är den vi vanligtvis använder oss, när spriten bara kan gå rakt åt höger eller rakt till vänster när den snurrar på sig. Så då väljer vi den nu. Och sen så ska vi börja varje spel med att fjärilen står i mitten på scenen. Och då kan man ju placera ut fjärilen så här och ställa den mitt på scenen. Men ni ser också att när jag rör på en sprite så syns här nere under scenen så ser vi spritens X- och Y-position. Vi pratade ju om X- och Y-positioner i koordinatsystemet när vi pratade om havet är djupt. Då ser ni att mitten av scenen, det är ungefär 0, 0, eller det är exakt 0, 0. Men det här är ju jobbigt att behöva försöka hitta exakt 0, 0 där man ska sätta fjärilen. Så vi kan istället gå till kategorin rörelse och så kan vi ta det här, gå till X- och Y-blocket. Och så kan vi bestämma att när vi trycker på den gröna flaggan så ska fjärilen gå till X, 0 och Y, 0. Oj, jag missade, då trycker jag igen, 0. Nu kommer fjärilen, så fort spelet börjar när vi trycker på den gröna flaggan, att alltid ställa sig mitt på scenen. Vi kan testa genom att jag flyttar fjärilen långt ut åt håll, något håll sådär. Men så fort jag trycker på den gröna flaggan så plopp, åker den tillbaka till mitten igen. Så nu kommer fjärilen alltid att börja i mitten. Sen ska vi också bestämma vilket instrument vi ska använda när fjärilen spelar. Och instrumenten, de ligger här under ljudkategorin. Till att börja med nu så ska vi bara ta instrument 1. Det finns ett block här som heter Sätt instrument till 1.
Lite senare kan vi börja titta på vad de här olika instrumenten är för någonting. Men just nu bestämmer vi att när spelet börjar, då ska instrument vara ett. Nu ska vi ta och programmera så att fjärilen rör på sig när vi klickar på den. Och då vet ni att vi kommer att behöva ett nytt händelseblock. Vi kommer att behöva när denna sprite klickas på. Så jag drar ut det och startar ett nytt litet program här. Nu vill jag att varje gång som vi klickar på fjärilen så ska fjärilen flyga omkring en liten stund och sen stanna igen. Och under tiden den flyger omkring så ska den spela lite slumpmässig melodi. Och för att få fjärilen att flyga en liten stund så behöver vi använda ett repetitionsblock, en loop. Och vi går till kontroll så ser vi att här finns ju den loopen som vi har använt förut, nämligen för alltid. Men nu vill vi inte att fjärilen ska flyga hela spelet utan bara en liten stund. Så då använder vi det här blocket som heter repetera 10. Och 10 är då hur många gånger den här loopen ska köras. Så det ser ni att vi kan ändra på själva. Vi testar det om en liten stund. Till att börja med så vill jag att fjärilen ska flyga lite slumpmässigt över skärmen, precis som fjärilar gör. Så vi går till rörelse och så tar vi det här blocket som heter vänd grader. Vänd 15 grader. Och just det här blocket gör att fjärilen roterar 15 grader till höger, eller medsols. Men vi vill inte att fjärilen ska flytta lika många grader varje gång, utan vi ska bestämma lite slumpmässigt hur mycket den gör. Men vi väntar med det, för nästa block vi ska ta, det är gå 10 steg. Så först kommer fjärilen att rotera lite, sen kommer den att gå åt det hållet den roterar. Sen kan fjärilen få snurra åt vänster igen, och sen så kan den få gå 10 steg. Och precis som när vi håller på med katten förut och andra spritar så vill vi se till att fjärilen inte kan flyga utanför scenen. Så vi kommer att behöva det här studsa vid kanten-blocket också. Så där. 10 gånger ska den här loopen köras. Så 10 gånger kommer fjärilen att rotera, gå 10 steg, rotera, gå 10 steg, studsa om den träffar kanten. Sen kommer den att gå 10 steg, 10 gånger om igen. Vi testar en gång så ser vi hur det ser ut. Nej, jag ska klicka på den. Så. Oj. Det gick väldigt fort och det känns som att den flyger rakt fram. Ja, nu är det dags att börja se till att fjärilen flyger slumpmässigt över skärmen istället. Slump, det är när vi låter datorn slumpmässigt välja ett värde åt oss. Alla såna här block i Scratch som har en vit ruta, där kan vi använda en slumpgenerator istället. Slumpgeneratorn, den ligger här under den gröna kategorin operatorer. Här ser ni att vi har slumptal 1-10. Och då kan vi välja inom vilket intervall som datorn ska få använda slumpen. I det här fallet då så ska vi bestämma att datorn ska slumpa en viss rotation varje gång den kommer hit. Så jag tar det här blocket och så släpper jag det där det står 15. Då ser ni att kanten lyser upp när vänsterkanten av blocket träffar den vita bubblan. Så där, nu ligger den inuti. Och nu kommer den att snurra slumpmässigt mellan 1-10 grader, alltså bara en liten bit. Sen tar vi samma slumpblock och säger att den ska få slumpa hur många steg den går också. Så där. Nu kommer den att snurra mellan 1-10 grader slumpmässigt och sen kommer den att gå mellan 1-10 grader slumpmässigt. Så tar vi samma block på vänster rotationen och samma block på den andra gå här. Så nu kommer fjärilen liksom att fladdra lite för det kommer att vara slumpmässigt varje gång. Klicka på fjärilen så ser vi. Så där ja. Men det känns inte som att den håller på särskilt länge så jag tror vi tar och ökar antalet loopar. Nu är det ju 10. Vi testar med 20 och så trycker vi igen ska vi se. Okej, nu flyger den lite längre, men det känns fortfarande lite kort. Så jag tror vi tar 30 tror jag blir lagom. Men här kan ni ju välja själva hur länge ni vill att fjärilen ska flyga runt. Så där, nu flyger fjärilen runt lite. Nu återstår bara att se till att fjärilen spelar en slumpmässig melodi också. Och då tar vi och tar en ny när denna sprite klickas på händelse. Så att förutom att spriten flyger runt lite så ska den få spela en liten låt också. Och då tar vi ett repetitionsblock igen, en ny loop. Repetera 10. Och så tar vi och går till ljud och tar spela tonen 60 i 0.5 taktslag. Och så lägger vi in den i loopen. Och tonen 60 i 0.5 taktslag, det handlar då om tonen 60 är inte vilket instrument som ska användas. För det har vi ju satt tidigare i vårt startprogram här till att det ska vara instrument 1. Om en stund så tittar vi på vilka instrument som finns. Tonen 60 är istället tonhöjden, hur högt tonen ska vara. Och 0.5 taktslag, det är hur länge tonen ska låta. Så då tar vi och hämtar vår slumptalsblock igen. Och så släpper vi det på 60. Så där. Men 1-10 kommer vara väldigt, väldigt låga toner. Vi kan testa en gång så hör vi om det går nästan inte att höra så låga i tonerna. Då kan man testa sig fram här vilka intervall man vill använda. Vi kan testa med 50 och
100 till exempel. Nu kommer den att välja en tonhöjd mellan 50 och 100 varje gång. Så där ja, piano spelar 10 stycken toner mellan 50 och 100 i tonhöjd. Men 0.5 taktslag var kanske lite för länge, för nu håller ju plären på och spelar mycket längre än vad den flyger. Så då kan vi behöva anpassa här. Jag tror att jag tar och väljer 0.2 istället och ser om det blir mera lagom. Så där kanske. Fortfarande lite längre, så vi tar och minskar antalet loopar till 6 kanske. Det där kändes bra. Nu är det dags att titta på olika instrument. Instrument 1 är som ni hör någon slags piano. Och när vi klickar på den här ettan, då kan vi välja bland de 21 instrument som följer med Scratch. Nu tar vi till exempel nummer 12 som är en flöjt. Och så testar vi igen. Då måste vi trycka på den gröna flaggan för att byta. Ja, en liten flöjt istället. Eller så testar vi den här, vad ska vi ta, steel drum. Så måste vi trycka på den gröna flaggan, för att instrumentblocket ligger här under den gröna flaggan. Nu ska vi höra hur det låter. Härligt. Man skulle kunna tänka sig att man låter programmet slumpa ut ett instrument istället för att vi bestämmer. Så ser vi ju att det finns 21 instrument som är nämnda mellan 1 och 21. Så då kan vi ta vårt slumptalsblock igen och hamna bakom där. Och så eftersom vi vet att det finns 21, då kan vi sätta ett slumptal mellan 1 och 21. Så kommer det bli ett slumpmässigt instrument varje gång vi klickar på den gröna flaggan. Testa igen. Jag vet inte om musiken blev så vacker direkt, men datorer är kanske inte så bra på att spela riktigt vacker musik utan att få lite hjälp av oss människor. Den här slumpmässiga musiken är lite väl slumpmässig. Jag tycker att du ska ta och testa och försöka se om du kan få fjärilen att spela en lite trevligare melodi. Nu har vi gått igenom hur man använder slump, vi har gått igenom rotationsstilar och vi har gått igenom instrument. I nästa kurs ska vi titta lite mer på hur man använder webbkameran, så vi ses där.